utanför mästerskapen. Men det här är inte så favoritskapet till Jamaica på bana 6. Även Indien på bana 2 är en god chans. Tjeckien får det nog inte helt lätt att ta sig vidare. Så favoriten Jamaica. Som inte hade någon i den individuella finalen, men som kan ha en riktigt bra roll. Storbritannien också en finalkandidat. Polen ska kunna blanda sig i. Och kanske även Indien. Bana 4 Storbritannien och bana 6 Jamaica är det man ska hålla koll på. Första sträckan för Jamaica. Och det öppnar också mest offensivt. Tippat på båda knäna. Tar ledning för Jamaica in i första kurvan. Banans tjecken är det som ligger tvåa. Ja, det är lätt att se placeringen när vi går ut på när vi är ensam bana sen, men Mike var det som växlade först för Storbritannien. 54.02 sträcktiden för Jamaicas hål. Nu är det Storbritannien först in på gemensam bana. Det är för Jamaica tar över här genom Tiffany James och för Storbritannien Rin Leaken. Och ja, de har ju en mycket klar ledning. Sida in mot växlingen. Och det är Storbritannien som växlar några meter före. Så är det Polen ut som trea före Tjeckien. Ja, plötsligt är det 15 meters ledning för Storbritannien som har Nikita Campbell-Smith på tredje. Donnelly Looney för Jamaica. Sen krymper väl tjecken avståndet lite. Ja, det är väl snarare Polen som är trea. Ja, klar ledning in mot sista växlingen för Storbritannien. Bakare för Storbritannien och
Yannick McNeil för Jamaica. Där bakom så är det mycket riktigt Polen Adriana Janovic som blockar på Jamaica här. Till och med möjlighet att ta sig i kapp, tror jag. Det ser nästan så ut. En tuff öppning kan straffa sig på upploppet. En säker finalplats för Storbritannien. Och Jamaica kommer väl måla undan här. Det är 35-37 preliminärt. Bålet får förlita sig på tid. 39 ungefär. Så check till nivån för Frankrike.